Gösta, har du sagt någonting dumt någon gång? Jag har sagt en massa dumheter, dumheter. Därför folk accepterar att man säger dumheter. Ibland så kan ju dumheterna belysa någonting. Förenkla och belysa någonting som kan vara svårförståeligt. Som jag säger att kärnkraften är till vardags mindre farligt, Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Så förstår väldigt många människor den bilden. Det är ett försök till analys som jag kan ha misslyckats med. Visst kan jag ha det. Men det är din syn i mina memoarer. Tack. Ja.